Skålar, det första vi gör nu med en Judith-bärs. Skål, skål, en trefamma vi har här. Vi... Att ha vit månad den här helgen. Fan, du är bög eller du är trefammer? Men det är tur det tisdag. Den här Judith-bärsen är jävligt god. Den fanns tidigare på Mangal. Vart var det mer? Taco Bar. Hos oss. Socalo. Socalo. Hos oss. Vi kommer börja med det här igen. Framöver lite bärs och lite bubbelvatten och skit. Corona satt i skit för det, men skit i det. Nu är vi alla här. Ja. Och jag har sett fram emot det här och spela in nu. Ja. Vi ska... Alltså, titt vet du. Jävla sallad. Kevin, vad gör han? Han spiller öl. Alltså, shit, vilken brand gille. Hur? And we got it on fucking tape. Ja, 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 det här råkar ut på Instagram. Du skulle sagt att de svämmar över. Ja, jag sa det till Blom ja. Drack här innan, så sa jag så här: drick försiktigt nu för de svämmar över. Så kommer Kevin här och slår rekord i... Han fick en tsunami i ett rör. Får en kallsup fick han. Vad hände? Ja. Vad gjorde han? Han drog en liten klunk. Jag har ingen aning om vad han sysslar med. Men han spillde ut öl på hela poddbordet. Mm. Skitsamma. Vi ska diskutera lite dating idag. Ja. Vi har lite folk som har skrivit historier till oss som vi drar upp. Och så ska vi även ringa upp två personer. Mm. Vad tänker vi? Ska vi ringa med en gång eller ska vi dela med oss av en story? Nej, men alltså, jag är lite sugen på att säga jipp, jipp, jipp. Ja, okej, okay, då. Så dra igång ingen, så drar jag en gammal från avsnitt ett. Okej, okay, då. Nu ringer det också. Nu ringer det också, jävla skit. Nu alltid ska vara någonting som stör. Det är en vän till oss som ska komma ner. Mm. Jag tänker om Fepper, du kan bara springa upp och öppna dörren, är jätteguldig. Ja. Dra introt då. Vi drar introt. Ja, jag kör den från första avsnittet. Dra dig. Ja, ja. Ja, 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 det här är Drottninggatan podcast. Det här är Drottninggatan podcast. Det är motherfuckers. The Bärsen spills, där är vi. The Bärsen spills, där är vi. Podden som upprör och Drottninggatan pulpod. Ja, idag blir det rätning av den pulipodden. Ja, idag ska vi snacka puling och sådär. Ja, dejting mer. Det är ju mitt favoritämne. Ja, dating, ja. Dating som har gått åt helvete. Ska vi dra igång och ringa våran första här och höra hennes story om hur det gick med dejten som gick åt helvete? Ja, ja. Då har vi besökare i poddstudion av Marcus. Han kommer och droppar en A-bro. Oh, en stark öl. Man kan... Shit, vad är det här? Han kommer jag kör bil. Bärs. Starkpangare. Jag skulle precis säga det. Fan, jag kör också bil. Krille, du får ta två bärs här. Kevin kör ingen bil, han har inte ens körkort. Eller har han det? Ja, det har han. Han har lånat min bil flera gånger. Men han har inte körkort. Va? Kevin? Nej, jag skojar. Det har han visst det. Du har väl körkort? Klart som fan jag har körkort. Du kan för fan låna min bil. Jag blir nervös nu. Vem fan sa att jag inte har körkort? Nej, men det var ingen som sa det, Kevin. Vadå? Det var jag som gav han ett skoj till varför ljug. Varför gav du till ljug? Jag har ju ett körkort. Skoj till ljug. Jag har körkort hur länge som helst. Det är sant det. Vet vi vem det är eller? Vem? Jag vet inte om hon vill säga vem hon är. Jag tänker att, ja, du vet vem det är mycket väl. Jag ringer henne med en gång här, så får hon... ja, vi ringer här. Tjo, så ska ni få höra på en story. Krånglar den här nu med att koppla upp då på ryck i pungsvägen, eller vad säger jag? Ringer det. Shit. Mekonomen. Mekonomen i Falun. Mekonomen. Ryck i pungsvägen. Hallå. Hallå, hallå, hallå. Tjena. Ja, men hallå. Det var hallå. Johan Flöjtnant och grabbarna här på Drottninggatan podcast. Pulipodcast. Är det bra? Ja, men det är det. Det är stenbra. Det är bra. Vi sitter här och skålar med en varsin Judith-bärs. Och Kevin har precis hällt ut över hela poddbordet. Nu har han städat upp och nu är vi redo för att höra din story. Om din dejt som gick lite åt helvete. Mm. Ja, det gjorde han. Berätta då, vad hände? Gärna lika utformat, lika vad som är informativt. Exakt, som du skickar i DM. För i den här podden vill vi också ha detaljer, det gillar vi. Mm. Och du blir ju förbli anonym då, såklart. Ja, ja. Om du vill vara anonym, det vill säga. Ja, jag tänkte säga att jag skiter i det här då, egentligen. Vi kan lägga på en morfadröst också om du vill, så det låter som... Ja, det hade varit lite coolt. Ja, ja. Det låter som en inslag i 702-0090. Hasse Aho har varit med om det här. Kalla fakta. Leif GV. Ja, låt höra då. Din dejt som gick åt halva i det. Yes, eller dejt och dejt. Det var, skulle ju bli ett sånt här one night stand. Men ja, när jag träffade en snubbe på
en krog. Och jag är inte sån som tar hem någon eller följer med någon. För jag tycker det, det säger är alla. Jävla jobbigt. Jo, men alltså, ja, det gör de i och för sig. Men det är faktiskt sant. Och jag var så här en nybliven singel också. Så jag var inte intresserad så. Så röttar kött. Sen så tjatade alla på mig. Bara, nej, men nu tar du med Anna här. Man är ju görgod liksom och sånt. Och da, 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 da. Jag bara, ja, jag gör väl det. Och så kände jag ju pressen. Så att jag köpte en kebabrulle och gick 2 meter framför den här människan hela vägen hem. Och lockade och liksom på honom med en kebabrulle. Ja, men den är ju viktig. Blandad sås, stark sås eller blandad kött. Den är viktigare än pulle. Extra mö. Vad gött. Nej, och då vet du, jag kommer hem och jag känner bara, nej gud, vad är detta? Och så, jag vet du, klär ju av mig och sätter på min t-shirt och vänder mig om. Så jag tänker, då är det ju verkligen så här att nej, han fattar ju att det inte blir någon ligga nu liksom. Men han klär ju av sig spritt språngande naken och hoppar ner i min säng och lägger sig så här och ska gosa med mig. Och jag bara, åh nej, nu fick jag panik. Så att då sa jag till henne bara, nej du, det här, det funkar inte det, så du får ju dra. Och då bara skriker han, alltså skriker bara, repetera! Va? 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 Repetera? Repetera. Och jag bara, va? Vad är det som pågår? Jag bara, och så säger han, oh, gud ursäkta, jag är arbetsskadad. Permission från lumpen. Ja. Och då sa jag det, vad fan, jag blir med dem. Han bara, jag är militär. Jag bara, åh herregud. Jag bara, ja, du får ju skynda dig härifrån det. Brukar de ta sig nakna, tänker jag, och lägga sig i en säng och skrika, repetera? Nej, kanske det de gör inne där. Han behövde följa arbetsorder. Ja. Alltså, shit, vilken i alla fall. Snubbe. Vad ja, tänkte du då? Repeterade du eller frös du till is? Gav givakt. Jag tänkte, det var ju inte den enda skadan han hade, tänkte jag. Så att jag tänkte att han ska ju fort ut härifrån. Så jag sa det, du får ringa en taxi. Och så ringde han en taxi och så hörde jag att de sa så här. Ja, det är där om typ 7 minuter. Och han bara, okej, bra, kom. Och jag bara, nej men snälla, det är ingen walkie-talkie det här. Ut härifrån. Så att jag blev lite, ja men jag fick ju som panik, jag blev förbannad. Att han var så efterbliven. Vilken jävla grej. Bob Lee Swagger ligger där. Har man Rambo hem? Ja, det blev lite så. Så jag bokstavligen tar att kicka ut honom. Alltså han tycker man inte ute. Har ni pulat efter det? Nej, men jag vet inte vad människan heter. Jag vill aldrig se han. Du vet, när man hade Tinder efter det. Du vet, direkt det kom upp en militär. Jag får ju för fan men. Det uppstår inte i mig. Var kebabrullen god? Ja, det var den. Ja. Det var ju höjdpunkten på hela kvällen. Ja, men jag tänker du har ju ändå locka på med både kebabrulle och röv om man gick 2 meter bakom men där. Men jag köpte ju ingen kebabrulle till han. Ja. Aldrig. Nej. Vad jävlar. Jag har aldrig varit med om något liknande sådär. Nej. Nej, jag har inte heller. Dragit hem en militärgubbe. Dragit hem en militärgubbe. Det var riktigt vidrigt. Sergeant Pool. Hemma och ge han en sån här liggamassage med soldatens sirap. Nej, vad heter det? Försvarets hudsalva. Ja, försvarets hudsalva som åt när jag var liten. Ja, och så blev du så här. Ja, exakt. Men då kommer ju givetvis en nyfiken följdfråga. Hur har det gått sen senare i livet då? Med one night stands? För det måste jag ändå... Nej, eller har du tagit skada av det liksom? Ja, men så in i helvete. Har du inte varit ute på någon pooltour än? Efter? Nej, alltså jag tänkte ju ta en liten slinturné där. Efter. Slinturné? Men, men jag insåg att det var inte riktigt jag. Så att jag, nej. Jag, alltså jag är så... Jag ska lära dig alla knep jag kan. Ja, men det ser jag fram emot. Ja, vi kan ha bootcamp. Oh! Bootcamp. Repetera! Repetera! Kevin är ute och täljer på någon barkbåt i skogen och får ett blås samtidigt. Sitter med någon värmd, äcklig jävla oboj där. Hemmagjord purjolök. Hemmagjord purjolök. Hur gör man den där? Den har jag gjort själv. Odlan hemma, ja. Ingen aning. Men vilken jävla grej då? Sliter med en militär på det här sättet hem. Ja, det var riktigt sjukt. Jag är ju inte ångest. Frågar alltid innan. Han fick inte ens pula. Det är tacken för att han servar det här landet. Ja, exakt. Gjort värnplikten och offrar livet. Han får ju vara nöjd om han fick kebabrullen ändå, känner jag.
Men det fick han ju fick inte. Fick ju inte det. Nej. Han fick aldrig. Du är ju så jävla inställd på den här kebabrullen. Ja, men jag fastnar vid kebabrullen. Jag har inte ätit kebab på 8 dagar. Han fick bara lukta på. Oh, 8 dagar, det var specifikt. Ja, jävla avtändning. Men du, tack som fan för att du var med och delade med dig av den här storyn. Vi ska diskutera vidare om lite konstiga dejter och upplevelser folk har haft och ringa lite mera. Så tack så in i helvete att du var med. Tack så mycket. Ja, men tack själv. Tack så mycket. Repetera! Fucking repetera va? Alltså jag hade ju blivit svårt ställd om någon hade sagt sådär till mig. Ja, det... Ja... Vilken, jag vet inte vad mer för så här märkliga yrken man skulle kunna slita med hem. Så. Men har ni haft någon som ni har varit tvungen att kasta ut? Nu har vi, vad heter det, när Peter Andersson är inte här och för väsen i bakgrunden, så Marcus tagar han rollen nu istället. Nej, men vad finns det mer för någon sån här lustigt yrke man skulle kunna få med hem? Någon akrobat eller någonting? Typ arkitekt eller något. De börjar kolla på hur man har inrett hela lägenheten. De bara, nej men här kan den inte stå. Sen KBT-terapeut bara, du vänta lite Erik. Andas i fyrkant nu. Och fy fan, har med sig någon psykolog som börjar gå in på djupa grejer innan puling. Arkitekt? Ja men såhär. Målar inte de typ ritningar på hus? Inrednings... De har väl inget med inredning att göra? Ja, men jag tänker kära fall snett någonstans. Ja. Men. Ja, jo då. Eller drottningar det på. Börjar kolla på det kasten. Kolla måtten på din penis. Ja. Vad sa du ibland? De gör ju väl ritningarna ja. Ja, det är så va. Ja, ja, jag blev så här, har de inredning att göra? Jag fastnat totalt. Det kanske finns såna också. Ja, det är ofta inredningsarkitekt ja, låter det fint titel. Ja, det låter ju som att det finns där. Det är någonting som passar Peter att göra ritningarna. Better repack, motherfuckers. Ritningarna. Han var bra. Han var reat ditt bra sagt. Reat jag tänkte att vi kan väl slå med en gång här en signal till våran nästa. Vad ska man säga? Deltagare. Deltagare. Låt oss gladiatorerna. Ja. Deltagare redo. Deltagaren redo. Ja, vi pratar med henne som om hon är en deltagare. Ja. Det gör vi, varför inte? Hur fan talar man till någon som att de är deltagare? Kan vi inte prata? Repetera! Vi är militärer. Okej, vi är militärer. Offengeschlossen. Hallå? Offen geschlafen sich, wir haben sich Drottninggatan podcast. Repetera. Repetera. Vem har vi med oss? Du får vara anonym om du vill. Vill du inte så får du säga. Jag säger att du är Krille Feppel bara. Jag heter Linda, ska vi säga. Genna. Repetera. Repetera. The awkward silence. Jag älskar. Nej då, vi har nyligen haft med en på tråden här, en liten deltagare som har talat om sin date som gick lite åt helvete där hon var med en militär. Därav vi sa repetera till det nu. Så du skickar in också ditt förslag här. Ja. Ditt förslag, din historia. Ett förslag på en dålig dejt hon ville uppleva. Och den där diabetikern i podden skulle säkert kunna vara en jävla intressant att se. Han slutade lukta fan. Får jag höra då? Det får vi höra. Ja, det var inte så himla rolig dejt eller vad man ska säga. Det var inte bara en dejt utan jag... Gick du på fler? Ja, vi var på flera dejter. Det var en som jag hade träffat när jag inte var singel. Som jag tyckte, liksom, wow, han var ju snygg sådär. Och så blev jag singel och så... Ja, men då började vi dejta lite så här. Mm. Och sen liksom efter ett tag så blev man lite sögen och sådär. Så rötta kött på det. Ja, så vill jag säga rötta kött. Ja, men liksom man försöker lite så här och så blir det aldrig någonting. Så till slut så bara... Nej, men vad fan, då börjar man ju få lite dålig självkänsla. Bara, vad är det som fel liksom? Jag vill inte vara med mig. Ja, men sen jag ligger slutet, här och kanske... fläker med fetta och du vill inte pula. Ja, va? Nej. Så sen en kväll... Ja, så... Liksom, kände jag liksom att nu, jag måste berätta en grej liksom. Så här, bara, sa han nej, det? Och så, alltså, ja, så sa han. Och han var jättenervös på rösten och... Ja, det är jobbigt. Vad kommer det nu då? Och sen bara jag säga att alltså, jag har HIV. Oh, nej. Ja, jo.
Oh. Och då... Ja, men precis. Jag trodde du är positivt överraskad. Ja, det blir jag. Inte negativt. Nej då, men what? Ja, den är ju lite småjobbig. Mm. Jag tänkte först att han skulle säga antingen mikropenis eller bög. Jag väntar på mikropenis. Ja. Hur reagerar man då då? Hivar man han direkt eller vad man då? Alltså fuck you, Bira. alltså jag blev ju jättefundersam och kände, då kände man inte jättesugen om man säger så direkt. Så jag var ju tvungen att fundera ganska mycket och tänkte du så här, är det värt det? Är det inte värt det? Ja. Och han berättade liksom även att han vill ju även ha barn i framtiden. Jag hade ett barn då, nu har jag ju det. Och berättade liksom att ja, men det går ju att få barn även om man har det. För då kan man typ centrifugera sperman i något sånt här. Man kör ungen i 12 tumlar. 1200 varv per minut. Vad har en sån satisfier för att komma i och fritera? Men va, alltså det måste jag ju säga, det är ju fett bra av honom att inte bara stoppa in ballen. Ja, fan, ja, man hade bara varit med leva in den. Alltså jag är så tacksam nu i efterhand. Alltså jag är glad att han visste om det själv, att han hade det och att han ändå tog sitt ansvar och inte liksom var med mig ändå. Jo. Så att, ja. Det var bra. Ja, för det ska väl tilläggas här i historien också att även om du har HIV idag så kan du ha ett vanligt sexuellt umgänge med någon. För du äter en tablett om dagen och så smittar du inte. Jaså? Mm. Ja, ja. Så du kan leva med HIV precis som vanligt liksom. Mm. Ja, alltså då, alltså jag, hans smittorisk var ju inte jättestor så och han sa att man får ha kondom och sådär, men jag kände ändå att jag vet inte om jag, och det kanske är jätteskevt om man ändå tycker om någon. Så, och fast det där är ju verkligen en legit anledning att avsluta något om man inte känner sig bekväm i den situationen. Ja, ja. Alltså, då, nej, hur fan ska man då kunna fokusera på att ha det gött? Ja, precis. Jag kände ändå att det blir en risk för mig och jag vill inte leva mitt liv så. Nej. Och det måste ju vara jättejobbigt att få det, verkligen. Det måste ju vara en bomb. Så. Men var det länge sedan det här då? Ja, jag tänker det drängen berättar här nu med pillerna kanske är någonting som har kommit de senaste åren. Ja, men exakt, förhoppningsvis. Och så går ju han på det här nu och har mycket pul. Exakt, mycket. Han pulerar så in i helvete. Och mår bra och smittar inte. Ja, det gör han säkert. Och jag hoppas verkligen det. Men jag var inte så gammal då. Jag kanske var 23. Så att jag... Nej, jag valde att gå faktiskt. Jag tror många med dig hade gjort likadant faktiskt. Ja, tror jag med. Ja. Det är ju så jävla laddat också med just alltså HIV. Ja, det är ju... ja, för det är ju inte liksom klamydia. Det är kanske inte lika hemskt att berätta att man har eller liksom har haft. Eller, nej, det är bara en förkylning för pecken. Ja, men lite så. Så att, men det blev inget med honom. Fy fan. Det blev inte. Så att det var väldigt speciellt. Ja, det var gött han inte pula och låg och mös efter och bara, du, en grej. Oh. Jag har HIV, bara så du vet det. Jag har en sak att tala om för dig. Nej, så hemskt. Men den tror jag straffar också. Ja, du måste väl uppge att du har... Men nu vet jag inte hur det är när du går på medicin som det är nu. Jo, det känns ändå som att du måste lägga den. Jo, men jag tror det. Ja, det tror jag. Får gå runt med t-shirt. Jag har det var väldigt speciellt då. Men det blir ju lite etiskt dilemma där. Mm. Som sagt. Det fy fan vad törligt. Ja, om man tycker om man. Ja. Nej. Ja. Nej. Örk. Inte du med. Ja, det var nog det mest speciella. För att om du hade vänt och bara, du, det har jag också, så det här blir ju svinbra. Kan man bolla det fram och tillbaka? Ja. Nej, bara still liksom. Vilken... Ja, det är ju helt törligt att ha det. Ja, vad hemskt. Även om det går att leva med. Ja, gud ja. Suger det ju. Ja. Ja, som sagt, man får bara verkligen hoppas att han går på sådana mediciner som får döpa hejvilt. Ja, jag hoppas jag. Hej, han har det säkert jättebra nu. Stengöd. Han får ligga varje dag. Jaha. Men du, tack som fan för att du var med och att vi fick ringa upp dig och du talade om ditt förslag som jag sa. Jag menar din story. Ja, du kan ju berätta om den andra där också.
Har du inte det? Jag fick vara själv. Va? Jo, just det. Men jag satt fan och tänkte på den där. Kan inte du dra den här då? Jag vet, jag satt och funderade på vem som hade skrivit. Och fan du. Dra den här igen då. Ja, en till. Ja, men det här är ju inte så himla länge sedan. Eller jag. Det är väl några år sedan nu då. Men då... Inte så länge sedan. Nej, men inte 13 år sedan. Eller... Ja, nej, men då skulle jag på dejt hemma och sen. Ja, dricka lite kaffe och sådär. Och ja... Det är trevligt. Och sen bara började det tjuta. Pipa som bara den. Och så bara... Så var han borta. Och då hade ju han brandjour. För han är ju brandman. Så då fick han åka på larm. Så jag fick ju sitta där hemma hos honom själv. Och liksom vänta. Så jag ringde till min kompis. Och bara, men han drog liksom. Då hade han fått rädda någon jobbe som hade gått igenom isen. För att han försökte rädda sin hund. Så det blev väldigt... Alltså, kolla, Kevin sitter där med de största ögonen och tänker att det är ju en sån där jag ska ha. En brandsökare. Ja. Eller sån här låtsas jobba. Jag bara taggar, stack med en gång. Ja, fan, jag kan ju försvinna som fantomen då ju. Ja. Det är ju hur gött. Krille säger att han gick nästan upp i rök. Ja. Ja, men för i helvete. Lågutbildad är han också. Ja. Ja. Hängde ni med varann? Ja. Lågutbildad. Den har gått här tror jag i podden några gånger. Har jag sagt den här? Ja. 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 Det är bra. Jag ligger väl använd som ditt isbad alltså. Oh. Nej, så bad. Jag var det han rädda. Jo, det var ju det var en överviktig diabetiker som han simmade ikapp. Han låg på igenom is. Nej, Erik. Ja. Jag var eld och lågor. För i helvete. Det kommer från alla kanter. Ja, så många faktiskt inga mer. Inga som jag vill berätta om i alla fall. Ja, men det är de vi vill höra. Då var det inte så hetta, med andra ord. De senaste dejterna har varit väldigt heta i alla fall. Om man säger så. Ja. Det är bra. Det är fett. Ja, coolers, kanoners. Ja, men ja, återigen. Tack som fan för att du ställde upp. Vi tack. Hörs. Ja, ställde upp. Tjup, tjup. Repetera. Vad heter det? Läsa upp en här också. Som, det är anonymt. Vem som har skickat in den här. Men hon skriver här att hon kommer att tänka på en kille hon har dejtat några gånger. Och när hon väl skulle få till det så att säga så bad han mig om en avsugning eftersom hans ex aldrig har gjort det. Men snälla då, som ett jävla barn i en affär som suktar efter glass. Oerhört avtändande. Nej, vi träffades aldrig mer och han gick dessutom tillbaks till exet. Så han blev ingen sug där då? Nej. Han var ingen sugen. Han blev noll sugen. Nej, men alltså på riktigt, det här är ju verkligen tagen ur sitt sammanhang. Jag kan ju förstå honom om det är alltså, beroende på situationen. Men vad hade de pula innan eller? Nej, var det de hade varit på dejter stod det. Ja, fast är inte det konstigt eller av han? Ja, det beror ju på om vad han har gjort innan. Har han lugg och slira och du vet. Ja, men, gjort sig trött i axlar, rygg, nacke, ben, knän. Fast ändå, alltså, det är så här, fan. Varför antar du för? Mm. Ja, det vet man ju inte om de har diskuterat någonting om det innan. Men det är också så här fett barnsligt och be, alltså så här, om de vill göra det då kommer de göra det. Om man säger men snälla då får du fan ta på dig kläderna och gå alltså. Ja, men om en brud skulle säga snälla då kan du inte släcka lite då? Jag hade ju inte blivit besviken om hon frågade. Nej, absolut. Ja, det blev kåt, ja. Ja. Så är det bara jag eller? Lyssna på mig om det är så här gnälligt. Alltså att det är så här... tjatigt, om det är i akten då kommer jag ju gå ner och slira som aldrig förr. Ja, för det spelar ingen roll hur de lägger upp den frågan, så ja. Men du måste ju ha sagt nej först för att hon ska tjata. Mm. Om du säger du bara du örkar inte. Ja, men på den här så verkar det som att det inte har varit det. Att det har varit tjat. Eller som sagt, man vet ju inte. Det är ju som sagt tagen ur sitt sammanhang. Ja. Fast sen som hon säger att det är så här. Att han låter som ett barn. Ja. Alltså då blir man så öj. Då skulle alltså om någon hade låtit som ett fucking barn som står och gråter i butiken. Då hade jag ju inte känt bara nu ska jag slira.
Kevin, snälla då. Ja, men inte så. Kom igen då. Tribalowski, svärmorsmardömen ifrån Helversnä. Snälla då. Jag vill att du slickar min fitta. Säg någonting annat. Ja, då ljuger jag. Alltså, om någon skulle säga det, då vet du fan. Jag tror att det blir jävligt ställd om någon hade sagt. Ja, och speciellt upp. Mitt ex vill inte slicka mig heller. Ja, nej, ja, men exakt. Va? Har det med det här att göra? Nej, men då måste man ju känna någon ganska bra om man berättar en sån sak. Alltså, om någon skulle ta upp sitt ex när vi pular, då kan du packa väskan. Ja. Ja, men alltså, skulle du vilja höra om någons ex under tiden du bara, nu. Mitt ex gjorde så här och det var gött. Ja, du, då kan du gå tillbaka till ditt ex. Det, alltså, det faktiskt, gjorde ju det. Han gjorde ju det. Jag har faktiskt hört han en gång innan vi kom till den akten. Och då berättade hon för mig att mitt ex har så jävla stor balle. Och det var så jävla gött när han gled in och ut ur mig någonting liknande. Jag bara, ja. Precis vad jag ville höra. Det var, nu har jag en bra kuk då. Ja, ja, exakt. Krympslang. Ja. Och kallbad i ett halvår det. Storleksmässigt. Pulade ni då? Ja, ja. Ja. Vad sa hon? Var det bättre? Eller hon bara såhär, den där var ju inte så. Det var gött när du grejade också. Han luktade diabetes. Han tänkte han är lite men luktade som en stor. Nej, jag minns inte, men det är klart att det blev åk till av. Mm. Vi pulade med varandra. Du var nöjd? Ja, ja. Ja. Tror jag var ömsesidigt. Alltså det finns ju ändå så här fett mycket så här konstiga så här sexgrejer egentligen. Eller så här datinghistorier. Det måste ju vara folk som sitter på sjukt mycket konstiga grejer. Ja, på dina 300. Det är inte mot våra två. Ja. Har ni varit med om någon som har så här pratat upp sig som fan? Så här höjt sig till skyarna? Nej. Ja, en. Ja, jag har varit med om det. Alltså det var... Men hon var också hon. Astrologin alltså. Men du, på tal om det där månfasen låg åt helvete. Jag har sett fett mycket nu faktiskt, folk som håller på med den där jävla stjärnteckensprylen. Så jag fattar vad du menar. Ja. Men vad menar du då? Någon som har höjt upp sig till skyarna? Någon som... Ja, men det här var ett tag sedan. Och så hade jag... Ja, men vi hade legat en gång, men jag var dretfull. Hon var också dretfull, så då kan man ju inte utvärdera om det var speciellt bra. För man ligger där som två stycken neandertalare och bara andas tungt, typ. Mm. Men så fortsatte vi och höll kontakten ett tag. Och så kom vi in på lite sånt snack och så sa hon liksom, du kommer få sloppy toppy 3000 det här. Sloppy 3000? Ja, ja. Sloppy trosan på? Nej, men alltså, det kommer suges... Så själen kliver ut i bäcken lakan på dig. Lakan åker upp i rava. Ja, exakt. Exakt, jag kommer pincha med skinkorna. Vad hände? Ja, men hon pratade upp sig som fan. Så jag tänkte, nej, alltså, jag kommer ju få ett blås så jag inte kommer kunna gå sen. Jag kommer ju gå ner 18 kilo. En blås som kul dig. Fuck you. Du har dem alltså. Nej, det har han inte. Det är miss. Det är swing dem. And a miss varje gång. Dad jokes. Nej, men så blev det att vi skulle pula igen. Och då tänkte jag, nu kommer jag på blåsning här. På en helt annan nivå. Det blev en blåsning. Det blev en blå... Det blev det. Ja, det haglar idag. Ja. Och men vi körde igång och sen så skulle hon ge till blås. Och det var ju typ det värsta jag varit med om. Och jag låg där och bara så här, för började lite långsamt så jag tänkte, ja, hon värmer väl upp strupsången. Och så tänkte jag så här, ja, och så var vi någonsin... Strupsång? Ja, men så var det liksom så här någon minut in så jag tänkte... Ja, och så var det sen någon minut in och jag bara såhär, snart drar de väl igång liksom. Det här tåget tar en stund att köra igång. Alltså, jag bara såhär, nej. Det här är det tråkigaste jag varit med om. För då var jag så jävla inställd på att shit, kuken kommer gå av. Alltså det kommer blåsas en del. Och det var noll. Det var så här. Det var så ingenting.
Sa du det till henne sen? Nej, för fan. Det hade jag gjort det. Nej, jag hade... Jag, du är en jävla fucking liar. Antingen suger du eller så går det härifrån. Tack, lärde sig. Nej, men efter det har vi inte pura. Men vad sa du till henne då? Nej, vi... Du var gött. Ja, men alltså, alltså hon sa typ så här, tyckte du var nice. Jag bara, mm. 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 Sa du så, mm. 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 Ja, men det är ett sur låg och bara stirra rakt på taket, stirrar som en hinne. Ja, men jag ska sova nu. Ja, men, ja, men alltså efter vi hade pura. Men jag tänkte fan, jag hade ju, alltså jag hade ju kunnat. Ja, fast hon kanske då trodde att hon gjorde någonting jävligt bra. Ja, fast det då, det ser man och det märker man ju av om någon motsatta parten tycker att det är nice. Men jag låg ju där och tänkte, undrar vad jag ska gadda imorgon. Jag kan väl också styra bokningar under tiden. Ja. Men bara fixa en sak här. Jag kan fortsätta. Det är det. Ja, nej, det var... Do your thing. Det var en väldigt underwhelming, var det. Fruktansvärt. Oh, eller ja, fruktansvärt. Var det. Fruktansvärt. Nej, men ett blås, ett, alltså, ett blås, men när man... Ja, fast jag kan lova dig, det finns ju folk som lyssnar på den här podden. Mm. Av våra kvinnliga lyssnare. Mm. Vissa suger inte peck. Nej, men om man säger att man blåser till peck, ja, ja. Jo, då ska man fan blåsa till peck. Jo, men jag säger bara att vi har en del manliga lyssnare som aldrig har fått peckens ögon en enda gång. Mm. Som sitter där och bara säger, jävlar vad otacksamma när den där Kevin. Jag hade varit nöjd, jag, det var ett blås, det var ett blås. Det var så här, och bara såhär, ja, tänk om min sambo står blåser lite. Skitigt jävla... dret väder med någon jobb de hatar och bara, det här är fruktansvärt. Och så jämför de det med vad ditt fruktansvärt är. Ödmjukheten. Jag hade en dålig dag idag. Ja, men det var en gång där. Ja. Ett dåligt blås. Ett dåligt blås. Sen var det rätt bra blås. Stormbear. Ja. Ooh. Okay. Det var hoppar in i the game. Oh, den blåste förbi igen. Ja, det gjorde jag. Blås. För mycket, va? Ja. På ring upp här nu. Ring upp. Och så får vi välja ringity. Vi tar Roadcaster Pro så vi kan höra vem vi ringer. Så han kan komma med sin story. Deltagare nummer 3. Okej, okay, Drottninggatan. Är ni redo? Hallå! Deltagare, är du redo? Jamman! Tjena! Tjena! Vill du vara anonym eller får vi tilltala dig med tilltalsnamn? Ni kan väl tilltala mig med tilltalsnamn. Oh! Tjena, Kim! Tjena, Kim! Tjena, Kim! Tjena! Tjena! Du, först och främst innan vi går in på din date så vill jag höra vad som hände med köttbeten. Och vad var det för kött? Det var ju så här då. Det var en fet jävla ryggbiff då, vet du. Så här, jag hade fått en ny... Jag håller på att parkera här samtidigt, så det är därför jag är lite ofokuserad. Ja, jo, jag hade fått en ny stekpanna i julklapp som vi skulle inviga. Så jag var tvungen att steka lite kött av fixervis. Jag hade köpt ryggbiff från sån här Tilslakteri. Och den där jävla ryggbiffen var så jävla bra att det blev så perfekt. Jag hinner äta 2-3 tuggor, tror jag. Sen så sväljer jag, så känner jag hur den jävla biten åker sakta ner till bröstet och stannar. Och han parkerade där. Ja! Vad gjorde du då? Bara så här, fuck, jag dricker lite vatten. Nej, men det gick ju inte. Jag kunde inte ens svälja mitt eget saliv. När jag svalde så känner jag hur det går ner. Ja, känner jag liksom hur salivet går ner. Men sen så går det upp tillbaka igen. För att det är ju, köttbiten har ju stoppat upp hela systemet. Pluggat liksom. Allt. Ja, det var råsjukt. Så jag fick spotta en kopp liksom, i en kopp i dygn ungefär. Jag vägrade gå till sjukhuset. Men det går över. Men du kunde andas som vanligt då? Ja, andas kunde jag göra så. Men jag kunde inte svälja eller dricka vatten eller någonting. Nej, så jag fick åka till sjukhuset där då. Och jag ringde 1177 och då tyckte de att vi måste in direkt. Liksom, för det är ju jätteallvarligt det där. Den kan ju bli dålig där nere. Vad sa du? Den kan ju bli dålig där nere. Ja, den kan ju mögla. Ja, jag menar det. Det är ju det. Härskigt kött, det är inte bra. Det är inte nyttigt. Ja, men det var ju gött i alla fall. De här 2 tuggorna jag fick tugga i alla fall. Nej, ja. Men i alla fall så fick jag åka dit. Och sen så fick jag ju kolla. Ja, fick jag massa mediciner och grejer. Och tyckte de att det skulle släppa då. Men det gjorde det inte. Och sen så blev det operation. Så fick de ju trycka ner en jävla slang ner i halsen.
Och ner med en jävla insektsvariant. Och gräva upp den här jäveln. Tydligen så stod det en timme för dem att få upp den här jävla köttbiten. För han satt in i helvete hårt. Du fick inte ens äta den. Nej, jag fick ju inte det. Fan, jag fick inte se hur den såg ut. Kunde ju trycka ner den istället. Alltså jag hade ju älskat om den här storyn fortsatte till den värsta dejten. Bara, du, ursäkta, jag har en grej jag måste ta med mig. Men har en köttbit med den. Den sitter lite fast. Det går bra, jag ska bara spotta ett glas. Men jag åt 4 paket medvurst innan jag kom hit. Så undrar vad det som låter. Den där kan jag äta är feta ikväll. Ja, det är sant. Hur känns det nu då? Vad sa du? Hur känns halsen nu? Ja, nu är det lugnt. Nu kan du äta. Utan, det är ingen fara. Ja, ja, för fan. Men nu har jag ju lärt mig en läxa. Jag tuggar ju, kan jag säga. Tuggar ju maten. Jag sväljer ju inget. Ja, det kan jag lova. Jag står och tuggar i centrum. Igen, för det var inget. Alltså, ja, precis. Fuck you. Alltså, bidra. Fy fan. Jip, jip. Får vi höra din date här nu då? Ja, date och date. Utan det här är ju inte dunder rolig, men det är en liten sjuk händelse i alla fall då. Vad jag tycker i alla fall, som jag var med om. Mm. Jo, jag jobbar ju på Finland-Sverige. Det vet ju alla om att man har gjort. Ja. Ja, och så var det någon tjej där som lämnade snapset till mig. Så har vi, ska vi snappa lite? Oj, det kommer spårvagnen här. Dunk. Nej, spåra står det. Jo, i alla fall. Fuck you. Sen var det slut. Nej. Nej, men det var slut det här. Ja. Ja, vi snappade lite i alla fall. Och sen så, ja men det är ju en sån här 24 timmars kryssning liksom, så det vart ju inget mer än så. Och så fick vi, jag sa, ja men du får komma igen då. Ja, så åker hon igen med sin kompis. Och jag vill ju bara ligga med henne då, såklart, som man gjorde på den tiden. Så, ja, i alla fall, så jag fick ju med henne i hytten då. Och sen upp tillbaka. Så dagen efter så var det ju Alla hjärtans dag. Så då var det ju massa rosor på bardisken som hon ville att vi skulle sälja. Så jag tar ju en av de här rosorna, så går jag fram till henne och hennes kompisgäng står ju framför baren. Så ger den till henne. Och hon tycker att det där är så jävla bra. Alltså, hon vill ju bara dö. Och sen så skickar hon bild. Och bara, det här är det bästa som har hänt liksom. Sen när du gav den här rosen till mig. Och jag bara, oh shit liksom. Så här, jag gjorde det för en rolig grej liksom. Jag stod ju på bardisken liksom. Ja, i alla fall. Och sen skickar hon någon dag efter. Då har hon lagt den här rosen i en bok. Och plattat till den. Mm. Jag tänkte, okej. Liksom så här, vad fan, okej. Aj. Och sen så, dagen efter det. Då har hon ju ramat in den där i en tavla. Och satt den på väggen, vet du. Det är ju råsjukt. Hon blev ju helt såld. Hon skulle ju ta in någon extra personal till hennes jobb. För att hon skulle ta ledigt och åka hem till mig och grejer. Skrev hon att hon var ju helt... Vad har du för jävla mästerkuk egentligen? Ja, du måste vara duktig. Jävlar, han kan pula. Du var ner och slira ordentligt. Nej, så var det inte. Då är du Drift King. Finlands färja. Ja, i och för sig då. Finlands färja. Det är klart, du färgar henne för resten av livet. Alltså, håll käften, Birra. Kan någon muta hans mic, eller? Var hon färgad? Nej, men för fan. Nej, hon var white. Hon var white. Oh, alltså, det var lite sjukast. Alltså, det var en liten sjukast. Ja, avslutade du det då? Ghostade du henne? Gud, ja, blocka henne. Faktiskt. Tog bort Snapchat. Ja, det blev nog att svara. Tog bort hela appen. Precis. Ja, nej, men det blev nog en ghost på den alltså. Ja, undrar var den, ju, jag var illa tvungen. Jag undrar vad tavlan är nu. Jag skulle vilja säga att det här är ju ytterligare också ett tecken på att det är livsfarligt att ge blommor till tjejer. Stay toxic, my dudes. Ja, men uppenbarligen. Ja. Det hade varit skillnad ifall jag köpte en bukett med rosor till henne liksom. Men nu tog jag ju en halvdöd ros från bardisken liksom. Och det tyckte hon var bästa, vet du. Ja, man kanske inte hade varit med om hon liknande innan. Nej, det var alltså, värsta grejen, ja, för henne. Jag tänker ändå att jävlar vilket skräp till folk hon måste ha varit med tidigare. Om en ros... Om det krävs en ros för att hon ska bli helt... Alltså hon har ju träffat bara Kevins innan. Ja. Stay toxic, my dudes. Så kommer det någon och är lite charmig. Det är klart, ja. Fan, hon hoppar på tåget med en gång.
Ja, alltså Kim också. Ja, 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 ja. Han är pretty boy. Han är Kim pretty lyxkryssning. Ja, ja. Ja, du. Han är pretty boy, han. Ja, det var tider där, du. Det var tider när man höll på så där på Finlandsfärjan. Ja, nu sätter du bara saker i halsen. Ja, precis. Som damerna på Finlandsfärjan. Ja, det är ju lite sjukt. Det hade ju varit... Ja, det var lite sjukt. Slängde du den i ett fodral eller körde du wet willy? Vadå? Slängde du pecken i ett fodral eller körde du helt raw dog? Nej, hon fick ju en sån här, vad heter det? Clone willy fick hon som hon är utan. Ja, men när du pulade henne, hade du kondom eller körde du rått kött? Kommer jag fan inte ihåg. Jag är inte duktig med kondom, så jag tror jag inte hade den. Alltså. Ja, fattar. 9 månader senare så ploppar du upp en oro också. Nej, men fy fan. Får du en inramad bild skickad till dig? Där är Lil Kim. Ja. Lil Kim. Det blir stor Kim. Kim Junior. Ja, det blev ingen Lil Kim i alla fall. Så jag är nöjd alltså. Ja, det är tur det. Dodge a bullet. Ja, verkligen. Det skulle vara kul att koppla in henne i det här. Och vi har henne på tråden! Det hade varit sjukt. Nej, det hade inte varit kul. Det hade varit kul. Han bara ghostar med. Hon går långt därifrån, så det är ingen fara. Men vi har faktiskt henne med. Hon hör inte. Oh, yeah. Ja, det var. Tjena, Kim. Tjena, Kim. Minns du mig? Jag har fortfarande rosen kvar. Jag har ungen din inramad här och... Undrar om de har kvar den där roten. Moderkakad, vakuumpackad. Har du blockat henne på Snap? Nej, jag tror... Nej, det tror jag inte. Hon har nog kvar henne säkert. Ja. Så du skickar den där köttbeten inramat igen. Jag tänkte på dig och satte i halsen. Nej, nej, ey Kim, när vi släpper det här avsnittet, skicka bara länken till det här avsnittet. Och så skriver du till henne, nice to meet you. Ja, jag skickar länken. Det ska spridas som en löpeld. Men du, Kim, tack som fan för att... Tack så fan för att vi kunde ringa upp dig och att du var med och dela med dig av dina stories. Tusen tack. Ja, men tack. Deltagare nummer 3. Repetera. Repetera. Tack så fan, man. Det är samma. Stanna och Kim san. Jo. Ger ni blommor till tjejer? Alltså, nej. Om ni har sambo så. Mm, ja, det har hänt. Jag är helt värdelös med det alltså. Men så, vad menar du? Skulle jag komma hem med 10 rosor till Marie. Jag har fått kött. Då skulle hon titta på mig och så skulle hon säga, vad har hänt? Mm. Ja, men det är väl något speciellt eller? Vad har du nu gjort? Ja. Aldrig. Nej, köpt med blommor. Jag gillar inte sånt. Jo, det har jag gjort. Ja, nog... Det är lite så här klassisk romantiker då. Nej, men det... Vad fan, det till och med jag har gjort det. Som de gillar ju. Typ, de gör ju det, uppenbarligen. Ja, men alltså, så... har ni tänkt på en grej? Det är inte dret. Män får ju typ sin första bukett blommor på sin begravning. Ja, precis, säger när man dör. Men damerna, de får ju buketter hela tiden. Inte för att jag vill ha massor med buketter nu. Det enda jag vill ha är köttrosen. Nej, men det är ju oftast damerna. Mm. Det där har jag tänkt flera gånger på, att göra så här blombud. Mm. Skicka iväg en biljävel. Jaha, en hel bukett med gurkor. Jag vet inte vad Krille sitter och försöker fippa med. Blombud. Ja, Johan Blombud. Skicka iväg mig. Jag skickar iväg Blom. Slå in kuken i en bukett. Vad många damer som skulle vilja ha hem dig alltså. Nej. Jo. Ulfing, ja. Ja, Blombude. Det är besvikelser. Så ödmjuk. Så. Ödmjuk. Nej, birra säger det. Vandrar upp en vallgrav i hallen på det här. Ja, du får det. Det där jag tar ett maraton. Oh, jag med. Jag lägger mig på soffan och drar in i typ en och en halv timme. Så går jag därifrån. Jag tänkte... Skitäckligt. Det är helt svettigt i soffan. Ute baksida lår och vaderna. Bara gå dit och dra en ronk. Det var sjukt. Jag tänkte så här... Ja, det var sjukt att bara beställa hem någon som bara runkar i en säng och så drar man därifrån. Du, jag skickar en faktura. 15 hinch.
15. Ska jag läsa upp detta menar du? Jag är ju sämst i Sverige på att läsa. Ja. Men skit i det. Prova att läsa upp den här nu. Det här är ett, det är anonymt. En som har skickat in på DM. Jag tänkte, det var för mycket text för mig för att hänga med. Jag sitter här och ja, men, är sugen på en till 3-5 faktiskt. Och jag är ju värdelös på att läsa. Nej. Men kan jag inte få någon sån här mysig melodi då när jag läser? Yes. Vi döper den här till Min värsta date. Ja, perfekt. Det där är ju jag ska berätta för er om min värsta date. Det går ju inte. Nej, det går ju inte. Det är inget bra, men jag har ju den här i sådana fall. Country rock. Ni har lyssnat på Drottninggatan podcast med Erik Börfing, jag ska nu läsa upp en lyssnarmail. Snabb Lars. Min värsta date. Jag hade fått diarré under natten. Varit uppe på toa och bajsat sås flera gånger. Hade tidigare ställt in x antal dejter med den här killen flera gånger på grund av feghet och att han inte bodde i samma stad. Så det var ju lite av ett projekt. Jag tänkte att om jag ställer in en gång till får jag aldrig chansen att träffa honom. Det är alltså en tjej som jag skickar in. Vill vara tydlig med det också. Eftersom jag mådde... Pessa ju arsle. Eftersom jag mådde bra hade jag ju troligtvis blivit dåligt av något att käka och tänkte äsch, det är lugnt. Proppa in med några demor på morgonen och det kändes lugnt liksom. Han kom senare på eftermiddagen och jag hade lagat mat som vi sedan åt. Därefter var det dags för min mage att skära ihop igen. Lådras. Jag fick bajhugg så svetten sprutade och jag tänkte bara nej, nej, nej. Men fan vad jag inte orkar. Jag kände att om jag inte går nu direkt så bajsar jag på mig. Jag berättade för honom om natten och att jag bara fått i mig något konstigt dagen innan. Sen förklarade jag att jag verkligen måste gå på toa och skita. Och att han inte skulle pausa filmen eftersom det var väldigt lyhört där jag bodde. Jag går på toa och det sprutar sås blandat med luft. Alltså inte särskilt diskret ljud. Jag hör hur det snart därpå sätts på musik på väldigt hög volym. Tänkte, jävla idiot, så pausar han och hör det här. Fy fan, stackars krake, vilken mardröm för honom att komma hem till en brud som måste skita på detta viset. Men det slutade inte där. Under vår lilla dejt som varade under ett par timmar så fick jag bajhugg, svettattack och gick på toan och gjorde samma sak 4 gånger. Nej, det blir ingen mys. Och nej, det blir ingen andra dejt. Han ville dock ses igen, men det behöver inte tilläggas. Sen är det anonymt. Fast det till har vi nu. Mm. Ja. Men vadå, då sketan ju i. Nej, men vilken jävla grej att göra. Blir så alltså, där. Vad jag, alltså, jag har ju fått bajhugg ett par gånger när man har varit på dejt, men då har det inte varit att jag var tvungen att pessa ur arsle. Nej. Men det är ju lite törligt att få ett bajhugg. Men det, eller när, alltså, när man är på en dejt och så bara känner man bara, jag måste fisa mig, jag håller in den här, så är man helt svullen i magen. Så bara, du, jag går ut och tar en cig nu och då bränner man ju hela alltså, liv ur sig. Mina bajhugg, de är långt ifrån helvete alltså. Jag får så ont i magen så jag vet inte vart jag ska ta vägen. Det är långt alltså. Ifrån helvetet. Ja, ja. Längst ner i helvetet kommer man ifrån. Ja. Jag lovar dig. Alla sju stegen i Dantes Inferno. Alltså shit, helvete vad jobbigt. Nej, men det där med, jag var med om det en gång. Jag fick också, det var inte dejt sådär, men jag hade ett sovsällskap. Hon hade samma dag gjort slut med sin kar. Ja, och jag bara bestämde mig för att nej, jag tänker inte pille ett dugg. Nej, nej. Får en blyg baj på kvällen. Kombinerat med... Vänta nu, blyg baj. Vad är en blyg baj? Jag fick en blyg baj. Jag kunde vad inte är en gå. Blyg baj? Man är skitnödig, men det går inte. Jag kunde inte gå på toa. Det bara blev så. Det var liksom så här, vi typ låg och softade i sängen. Hemma, jag bodde på Skoghall. Ska gå på toa. Men det är så lyhört, allt hörs där inne. Ska jag gå in där och... känns som att bila upp golvet där inne. Nej, men jag kunde bara inte. Jag måste gå ut i bilen och hämta något, som du sa. Jag ska gå ut och bara släppa på trycket lite. Hur som helst, slutar i alla fall med en kombination av blue balls och bajhugg. Ja. Det är 7 gånger värre än ni kan tänka er. Det är helt sinnes. Det blir en brunk när du kommer hem. Ja, nej. Hon åkte dagen efter det och bara slita ut allt. Skit och dra in. Ja. Det var hemskt. Rensa systemet. Ja, det var hemskt. Alltså, ja, just att bli skitnödig, det är nog det värsta. Alltså, det är ju
jättejobbigt. Alltså jag hade, alltså det var ju svårt länge sedan. Så var jag hemma, det var ju när man fortfarande bodde hemma liksom. Så var jag över till en tjej. Och det var också så här, oh, alltså jag måste skita nu. Alltså det är så här, du vet när man börjar bli svettig i svanken för att man är så jävla bajsnödig. Och så hade de en toalett. Och så står hennes morsa och sminkar sig där inne. Jag liksom står och trampar i hallen. Hon bara, vill du något? Jag bara, jag skulle behöva gå på toaletten. Hon bara säger, ja, jag ska bara sminka färdigt. Men jag bara, mm? Ja. Hon bara, är det bråttom? Jag bara, nej men alltså, jag känner ingen stress. För jag tänkte, ja, jag måste ju vara cool. Men jag kände, alltså... Vill du inte ha skit i byrålådan? Alltså, ut med dig, kärlek. Ja, men det var verkligen, när jag drog ner alltså, du vet, när man skiter på vägen ner. Ja, den var det. Det var så här, jag fick av mig byxorna och när jag började huka mig så sket jag. Alltså, men, usch. Är det så att ju längre man håller sig så lösare blir det? Nej, nej. Det blir väl hårdare? Inte men jag, för mig blir det, eller? Om jag står och håller den... Jag kan inte, jag tänker jag måste typ vänta att man marinerar den lite. Ja, jag tänker att den blir så varm och gosig så att den, den smälter som glass. Jag vet inte hur det ditt rövhål fungerar, Blom, men jag tror inte det blir de varmare. Liksom. Borde ju fungera trump, på samma sätt alla hår. Trumpeten. Det, blir ju, det lär ju bli en hårdare massa. Men hallå, tillbaks till hennes story där då. Hur hade ni reagerat om ni träffade en brud som gick och väsnade sådär på toaletten gång på gång? Det är ju mer synd om henne tycker jag. Ja, ja. Alltså, det är ju inte så att jag hade blivit uva äcklig hon är. Nej, det är inte så jag tänker, va? Skiter hon? Ja. Det vet jag väl innan att hon har ett rövhål. Kommer hit och blir griserira. Alltså jag hade ju bara frågat om det var stengött. Alltså, men vi är ju kanske inte som alla andra heller. Nej, det är helt korrekt. Ja, men alltså jag hade inte reagerat. Fan, det är ju astörligt. Fan, jag tänker på om man själv hade varit i den situationen och bara, du, alltså jag måste riva ur mig ett par gånger till. Varför är bajs så där då? Och bajsa är något pinsamt. Ja, men typ som att det är en sån tabugrej. Ja, man får inte bajsa. Nej, men kliva hem 4 på natten efter en efterkaka och suger rövhål. Det är helt okej. Men gå och skita. Nej, nej. Nej, nej. Nej, nej. Det gör jag inte. Ja, men det kaka klockan 4. Nej, då suger man inte röva. Nej. Men då efter en efterkaka. Nej. Jo, då är man ju svinig så på verket och dansar. Partyfiffi och rövhör då. Nej, nej. Vad fan, du har väl... Fan, det är ju bara grisen omkring. Nej. Tequilan som sitter halvvägs upp i halsen, det dödar ju all lukt. Det är ju som läkarsprit för fan. Har någon av er varit på någon misslyckad dejt någon gång då? Massor. Jag har aldrig varit på någon dejt. Eller dejt, nej. Bara en sån här hemsläp typ. Mm. Som har varit jävligt onajs. Katastrof liksom. Ja. Mycket så här osköna grejer har hänt. Typ. Nej men, ja, en, jo men. Det var när jag, värdelösa blås och sånt. Nej men nej, jag bodde fortfarande i Katrineholm då. Och så, jag vet inte om det här, jag tycker det är bara lite onajs. Men jag var på Harris, det var det enda feststället i Katrineholm. Och så hade vi förstötat lite och så kliver vi ut där. Och så hann jag typ inte mer än att betala inträde. Och skulle gå ut och ta en cig på liksom, ja men där man kunde röka. Sen högg det. Nej, då var det, eller jag högg och högg. Det var en brud som högg tag i mig och bara såhär, ja, jag tycker du är dret nice. Ska vi pura? Och klockan var typ 10:30. Jag bara, okej, då går vi nu. För att jag vill fortsätta att kröka. Så jag bodde typ 5 minuters promenad ifrån Harris. Vi går hem. Och jag är full, hon är full. Och så, ja men så här, vi lägger oss i sängen. Det börjar dra igång. Hon bara, du, jag måste på toa en stund. Jag bara, ja visst, fan. You do you. Jag tänkte, hon måste börja pjäsa. Och sen hör jag bara... Hur de verkligen så här skrik, spyr. Alltså ni vet, när man verkligen så här... Kaskad. Ja, hon hulkar så in i helvete. Och så kommer hon in i rummet igen och bara så här... Kan jag få låna din tandborste? Ja, gärna. Jag står där och bara... Alltså jag ligger där och bara så här... Ja. Gör det. Och så lägger hon sig i sängen igen. Och bara, okej, nu kan vi köra. Jag var såhär, fuck. Ja, vi gör det. Och så gjorde vi det. Och så efter, så bara, ska du inte ligga kvar? Jag bara, ej. Jag ska ta en snabb dusch, sen ska jag tillbaka till krogen.
Hon bara, ja, men du får ju lösa en taxi åt mig. Jag bara, nej, det kommer jag inte göra. Du, det kan du väl lösa själv. Hon bara, men jag har ingen plånbok här. Jag bara, nej, var, hur fan har du liksom tagit dig till krogen? Och så här. Hon bara, nej, men den är på krogen. Jag bara, det får du fan lösa själv. Och så bara gick vi ut och så gick jag tillbaka och festa. Ja, men det var bara 5 minuters gång. Då får hon väl gå. Ja, och jag tänkte det också. Hon bara, men kan inte du lösa en taxi? Jag tänkte, din dumme jävel, vad fan håller du på med? Du har precis spytt och snott min tandborste. Ja, du har spytt. Du ska ha taxi också. Ja, och du har fått peck. Jag liksom såg över det där. Det är nog inte, hon är nog ändå ganska exklusiv, den där damen. Nog inte många som har strulat till ett med dig och sen gått iväg till toan och spytt. Liksom. Nej, det var väldigt udda. Men jag tänkte så här, jag är ju fan knädjupt i det redan. Så. Ja, ja. Vilken jävla törlig grej att behöva göra. Bara, fuck, jag måste spy. Det är ju fan värsta man kan göra. Det luktar ju skit i mun sen. Jo, bara, får jag låna din tandborste? Det var ju schysst att de frågade om hon fick låna tandborsten när de kommer dit och bara, nu ska vi... Jag känner chipsresterna på insidan läpp på henne. Och käkar på förstöten. du har nog skit mellan tänderna, så kebaben hon åt på vägen till krogen. Men har inte ni något så här efterblevet? Jag är ju för gammal då. Vadå för gammal? Då har väl du varit med? Ja, jag har en del skelett, men med tanke på respekt av min fru så att, kan jag inte säga så mycket. Nej. Nej. Burping då? Om men Bir, har du ätit någon fisk? Fisk, ja. På tal om fisk. Ja, ja. Vill du veta? Ja, för på tal om fisk. Då. Så kommer du öppna en ny sushi i stan. Oh, bra sushi menar du? Bra sushi. Någonstans här i stan. Och vi kommer ha rabattkort. Stämmer. 20%. 20% hos oss på Judiths Tattoo, en barbershop. Och mer info om bra sushi kommer komma i nästa avsnitt. Vi skulle tippa på nästa avsnitt. Vi höftar nästa avsnitt. Det är alltid så när man ska öppna och starta någonting och då är det när myndigheter ska vara där och feppla. Så kan gris omkring. Ja, men det är på gång i alla fall. Ja. Och... Men lägg det namnet på hjärnan. Bra sushi. Bra sushi. Tjo, tjo. Mm. 20% kommer finnas och hämta hos oss. Eller ja, rabattkort. Rabattkuponger på bra sushi. Bra namn. Ja. Kevin Tripalowski, svärmors mardrömmen ifrån Hälleforsnäs, kommer nu att läsa upp ett annat bidrag ifrån en deltagare. Deltagare redo? Deltagare i miserabla dejter. Drottninggatan, är ni redo? Okej. Stage fright. Nej, men det var en som skrev in så här. Träffa en snubbe som var 34. Jag är 20. Han var skitkort, skitful, sliskig och liten peck. Vet inte ens varför jag träffade han, men ja. Vi tog in på hotell och han stirrade på mig med värsta peddoleendet hela tiden, även under sexakten. Morgonen efter så försökte han förklara hur han skulle täcka upp mitt mord efter han kastade ut mig ur hotellfönstret på fjärde våningen. Han var fullt seriös. Sen tyckte han att det var coolt att ligga med någon så liten. Han menar alltså åldern. What the fuck? Ja. Fast alltså, det är också helt taget ur sitt sammanhang. Det där låter som jag. Och riktigt alltså, jag skulle lätt kunna driva om en sån sak. Jag driver ju om allting. Ja, absolut. Men sen är det så här. Varför träffar du han om han var skitkort, skitful? Och hade liten peck, men det visste hon kanske. Ja, det vet man ju inte innan. Ja, fast det kan hon ha veta innan också. Men hon visste ju att han var skitful. Och skitkort. Ja. Och skitkort. Och mycket äldre. Och mycket äldre. Ja. Så varför? Desperado. Nej, men alltså så här. Nej, men vadå? Du sa ju också det. Alltså, det finns ju vissa skåp. Men det var så här. Ja, men då har man ju varit på ölen. Här har de ju ändå bokat in en hotellnatt. Mm. Alltså så här, om jag är ett par öl in så är det så här, ja, en femma, det är vad det är. Det är liksom... Femma är dåligt för Kevin. Man kanske bodde utanför stan och tänkte, jag får söva i närheten där in på hotell. Ja, men alltså det är så här... Det är ju frukost och grejer ingår ju. Ja, men vad var det för hotellnatten? Eller var det för, alltså så här, vad var grejen?
Man kanske bokar in det man träffades och sen börja feppla lite. Ja, men... Ja, fint, men så, han är fet, ful. Det här är inte roligt ändå. Ja, men han hade ju... Han hade ju på gränsen. Han har ju han lite hade... diabetes, men det gör inget. Jag lånar insulinspruta i bara till frukostbuffén. Nej, men det är ju ändå så här... Varför gick du med på den här dejten för då? För att det är ju ändå så här, det här är ju en inbokad grej. Alltså det här är ju inbokat om det är så här hotellnatt. Vart kommer hotellnatten? Åkte han någonstans ifrån då? För du tar ju inte bara in på hotell bara för att, om du bor här. Men personen kan ju bli finare också när man lär känna dem ju. Men han hade ju det retfult peddoleende och var fortfarande skitful men ändå pul. Men alltså du vet det där med kunde att... Han snackar om att han ska täcka upp någon mord. Ja. Alltså det där låter ju 100% som jag. Ja, ja. Du kan ju, men grejen är den, du kan säga sådana där grejer om man, det är glimten i ögat hela tiden. Ja. Fast det vet jag ju inte om jag har. Alltså det hände en gång faktiskt. Nej, jag täckte upp ett mord. Ja, exakt. Vi dödade en kille här en gång som inte betalade i tid. Dödade han med kuken. Jag träffade en jänta, så... Dödar du henne med kuken? Jag dödar henne med kuken som Björn Bumbum. Nej, jag drar igång med det här. Jag ska driva med henne. Aj. Så säger jag någonting i stil med att jag har en sak jag måste ta med dig. Ja, hiv. Och hiva mig direkt. Och, nej, jag säger till henne. Samtidigt som jag lägger mig liksom bakom, för hon la sig med ryggen mot mig. Mm. Jag ommar mig bakom henne och säger att jag har en sak jag vill ta med dig. Bla, bla, bla. Hon bara, vadå? Jag har suttit inne ganska länge. Hon bara, jaha, för vadå? Och i samband med att jag lägger mig bakom henne och får armen runt hennes hals, så tar jag om för henne att jag har suttit inne ganska länge för att jag har mördat en brud på en dejt som jag ströp igen. Och det här var typ första eller andra gången vi sågs, tror jag. Alltså skräcken i hennes ögon, det var ju helt sinnessjukt. Direkt efteråt så sa jag, men jag driver det tvärlugnt, så... Du bara, jag har ett belastningsregister här som du kan få läsa. Ja. Det är nada här. Nej, men så den grejen där, det är också så här tagen ur sitt sammanhang där man säger att man ska täcka upp. För det, ja, hur mycket skit snackar inte jag hela tiden? Jo. Fast det är ju det som är grejen, att direkt efter så fattar man ju att det är på skoj. Men han kanske sa det, men hon tog inte med det i storyn. Eller så var han bara helt fucking kajka. Ja, eller så hennes upplevelse av den här dejten är i alla fall inte positiv då. Nej, verkligen inte. Den var ju absolut inte positiv. Och sen bara så här, det var coolt att jag låg med någon som var 20. Det var inte så. Vart är det coola med det här? Hon andra vi ringde, hennes dejt var ju ändå positiv. Han var ju på ett negativt sätt. Ja. HIV. Bre. Ja, men för i helvete. Gräver. Ja, nu är han ute på tunn is. Som brandmannen var när han hämtade. Ja, lågutbildade helvete. Ja. Ja, men jag är en diabetiker vid Sandgrundsudden. Snälla, kom och simma i kapp honom en gång. Ta era kajaker, kanoter och paddlor. Paddlar. En supp. Alltså, ja. Det är ju en jävla oskön grej. Mm. Och säga bara så här. Om jag hade kastat ut dig från fönstret nu. Nej, det är ju sprungit bara. Jag har ju bokat det här hotellrummet i falskt namn. Och sen så är det ju också, har den här bruden som har skrivit in den här, har hon träffat en som mig eller som Peter? Det är lite skillnad på skämten där. Du kanske har träffat en sån som mig, jag. Va? Det går i karaktär. Så gammal var inte. Nej, precis. Han var jävligt ung ändå. 34. Knock down the door, slap some hoe. Oh no no. Drängen kliver in med batong och bara, jag ska döda dig om du inte springer nu. Fy fan vad galet. Ja. Det är ändå, jag har svårt att förstå hur man kan gå med på den dejten om man bara säger, alltså det här är ju skitfult. Desperado. Ja, eller så var hon bara, hon kanske ville vara snäll. Sögen på melonen till frukost. Det kan låta konstigt, men jag är ändå tacksam över att hon gjorde det, för annars hade vi inte kunnat prata om det här. Ja, men exakt. Så det är för det här. Tack så mycket. Ta en för Drottninggatan. Ja. Drottninggatan podcast. Nej. Vi ska även börja med här i studion. Vi kommer börja med att persa. Mm. Det är så många som ringer och frågar och har gjort det ända sedan vi persade sist. Och det är ju länge sedan nu. Det är flera år sedan vi slutade med det. Ja. Nu är jag inte helt hundra. Jag tror det var 16 och 17 april. Ja, eller 17 och 18. Kan vara så. Kan vara.
Exakt. Kommer en kille som heter Johan Lexhagen och läxa upp Sandra. Och lära upp henne och persa. Ja. Och vi behöver folk som kommer hit. Det kommer kosta 500 kronor per piercing. Mm. Så skriv till Judiths_tattoo. Vi söker enbart folk som vill persa ollonet. Exakt. Ollon piercing är billigare. Ja. Pierce. Pierce. Kan jag bidra? Kan du säga att du känner någon som persar? Känner du någon som persar? Ja, ja, för fan. Sandra Brilliant Beauties and Eyebrows på Judiths tattoo. Mm. Ja, ja. Tattoo-pikon. Så sagt, vill ni persa er? Skriv på DM, så löser vi något fett. Och den här Johan, han kan sin grej. Han har väl typ 23 års erfarenhet av Pierce. Ja, Pierce i Nidegård. Sen så efter det här med piercing så kommer vi även dra igång med... Rövskäggning. Rövskäggning, ja, exakt. Känner du att du har lite, lite för långt rövskägg så kan du komma hit så kan vi skalpera det. Så alltså, rycker vi det. Nej, lite mer body modifications. Kanske inte ska säga mer. Det blir en rolig överraskning när det väl är igång. Jo. Fett. Fetta. Stämmer bra. Ja. Piercing. Tork menar jag. Alltså jag blir... Jag dricker 2 stycken sådana här 3-5 men jag är helt tät i snaken alltså. Mm. Covid. Covid-19. Ja, jag var ju inte... Vi kan väl dra en sidetrack på den. Ja, men så där blir jag också. Vänta, får jag bara fortsätta med alkoholen där? Blir ni sådana? Jag kan bli så varm i öronen och tät i snacken. När jag dricker röpang, då blir hela min näsa helt tät. Ja. Och så svullnar typ näsan upp. Gör den. Mm. Likadant. När du gaddar blir plånboken tät. Jag var ju inte med förra veckan. Nej. Nej, jag hade ju gjort ett covid-test. Ja, steget. Ja, vad hände då? Covid-19. Shit. Mm. Bamba klart. Tänkte berätta en rolig historia. Klar. Men jag driter i det. Nej, men se. Han började med utfrysningsmobbning och grejer. Nej, nej. Nej, som har varit tillbaka på lågstadiet. Så jag var det. True story. Jag börjar torrhosta. Jag hostar aldrig. Jag började börja så här. Vet, så här, lite på kvällen. Mm. Och jag är ju sjukskriven sedan tidigare på grund av min nyckelbensfraktur. Så jag tänkte att det är fan, jag bokar väl in ett, gör det självtest. Så jag drog bort till Tillvalla. Fick mitt gör det självtest. Gör det själv! Shit, jag jävla vi låter som Migos här bak. Följer instruktionerna, man får en massa jävla pinnar. En pinne ska in i näsan. Långt in i näsan. Vad händer? Jag kör in den i näsan. Jag drar runt den i de här 20 sekunderna. Kör allting. Sen ska jag köra munnen. I svalje. Ja. Ja, ja. Mamma! Det kvärde mig. Du vet. Och jag tänkte, vad i helvete händer? Fjärde straight gången up. Så sitter jag och petar ner den där jävla skiten rätt i halsen och spyr rätt ut i bilen. Över sätet, över instrumentpanelen, Hulking. Rubbet. Sen fick jag svar. Jag var negativ. Vänta lite nu, jag spydde du i bilen? Nej. Jag var så uppe i våra adlet. Har du varit blåst i? Sa ni inte att han spydde Blom? Jo, va? I hela bilen. Hallå? Och på instrumentpanelen och grejer. Nej. Efter han blåst, jo. Kevin. Jo, vänta, nu får du bestämma dig. Spydde du eller inte? Vad har jag gjort? Har jag spytt? Gav du till spy? Gav till spy. Gav du till kräk? Nej. Nej. Vänta. I bilen? Ja. Ja. Vänta. I bilen? Ja. Ja. Du tog testet och spydde. Spydde. Det är ju ingen gött test. Nej, fy fan, det var det värsta jag gjort i mitt liv. Jag har hört att den ska ner en bil. Jag spydde över sätet, instrumentpanelen, rubbet. Men bara då satt du så här? Jag kastade. Nej. Jag satt inte som, vad heter han? I just call, vad heter han? Men okej, hallå, för de som inte har gjort ett covid-test, hur går det till? Du får en påse med en massa jävla invecklad instruktion för mig som har svårt att läsa. Mm. Du kör påsen. Läsa. Du har en liten rör med saltlösningsgrej i. Du får topsar i halsen, doppar dig i röret och ser till att det blandas ut i den här vätskan. Mm. Topsar näsan, blandar ut det i. Men hur? Och sen spottar du i en kopp, blandar runt det och sen har du i och så skickar de in det. Men hur långt ner ska man... Långt i svalget. I svalget. Jag var ju precis med den här flärpen.
Klarar det typ 3 sekunder. Ja, det går ju inte. Du vet så här, det var jättesvårt. Tills det stöter i köttbeten, säger Kim. Ja. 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 Ja, för fan, jag har ju... Nej, men det var det värsta jag har gjort. Alltså, näsan var inga problem. Den fick jo, jag, den var inte skön. Nej, skön är den inte, men det var ingen sån här kräkreflexgrej. Nej, men man nyser ju. Och då kan jag ändå deep throat en banan utan att det rör mig ryggen, liksom. Kan du det? Ja, ja. Men du vet, du Dabba. Nej, fy fan, det rätt ut. Hur det minns jag när han gjorde Dabba. Filmade när han gaggade bananer, ursa mig. Det är gött det. Vi pratade om det. Men jag har ju... Alltså jag kan ju kräka svinlätt. Alltså om jag bara trycker ner fingrarna i halsen. Det där skulle ju inte jag klara av. Nej. Jag kan ju spy utan att pilla mig i halsen. Liksom bara så här, ja, men jag spänna kan, magen. Ja, men så jag kan säga... Jag kan spy. Mm. Jag gjorde också det där covid-testet. Ja. Men jag, det enda jag gjorde var nös. Nästa nös som utav helvete. Ja. Mm. Inget mer också. Spydde du? Ja. Jag spydde. Men jag... inte på hela instrumentpanelen. De gjorde 360 i bilen för att jag spydde. Bara över tangentbordet. Nej, men jag blev så chockad. Så jag satt ju i förarsätet och satt så här liksom. Och kollade åt höger mot passagerarsätet och spydde ut där och... instrumentpanelen. Det kom en riktig snär, du vet. Men då är det så in i helvete stort huvud. Varför spydde du inte i mössa för? Jag hade ingen mössa på mig. Ja, okay. Det var jobbigt i alla fall. Men jag hade inte covid. Mm. Ja, det är bra. Nej, inte ens covid vill ha. Tror vi. Ja, den såg jag förut. Ja, ja. Inte ens en pandemi vill ha dig. Nej. Jävla skit. Oh, det är fan den största förolämpningen 2021. Du är så äcklig som ens covid vill ha dig. Mm. Usch. Det är va, på tal, alltså covid. Det, alltså, du berättar ju här att en polare och kollega till dig, dansken, ja, har fått covid. Ja. Ja. Alltså i stort sett alla jag hör har ju knappt märkt någonting förutom för någon vecka sedan. Jag träffade på en som jag känner, Blom. Jag har en polare. Som låg nedsövd en vecka. Han sövd dretgöt. Ja, alltså i våran ålder. Jag kan tala om sen när vi stänger av här. Han låg väl i typ så här respiratorgrej. Gjorde han inte det? Exakt. Mm. Och både han och bror hans, alltså de är i våran ålder. Åh, fan. Så 30-32. 32. Fett konstigt. Och sjukt. Hoppas att den här jävla skiten någon gång tar slut. Det börjar bli irritert. Jag tror vi får lära oss att leva med den här lilla grejen. Nej, det ska vi inte. Nej, jag vill ju ut och resa. Ja. Göra någonting. Bara göra något. Ja. Bara gå ut och träffa nytt folk. Ja. Och inte behöva gå hem klockan 8. Exakt. Krogen, vet du. Men kolla här, det blir ju stress som fan när man sitter på typ mangal och ska dricka bärs. Mm. Den är 7:30. Vi köper shots, gör vi. Mm. För att bli full fort. Mm. Vad händer då? Då står blir det ju spykalas för fan. Det blir som Dannes bil. Ja. Mm. Utan pinne. Utan pinne. Nej, det är... Ja. Usch. Fy. Ej. Jag har min sista dubbelhyra den här månaden. Nej. Gud, det var så jävla dyrt. Ja, en 4 på Drottninggatan och en 3 vid NVT. Det är noll gratis det. Och sen ska ju Skatteverket ha sin beskärda del från mitt färre företag, enskilda firman. Mm. Just det. En liten grej här du glömde, Erik. Den ska betala. Mm. Jag minns att jag har 40 miljarder. 39, för att vara exakt. Mm. Typ. Sokas. Det där är maffiare. Skatteverket. Mm. Det, fy fan. Det kostar och ligger på topp. Mm. Säger Kevin Tripolowski. Svärmors mardrömmen ifrån Hälleforsnäs. Kevin. Oh, fun facts. Vänta. Hmm. Vi... Lägg upp något sånt i... Ja, okej. Brun. Nej, jag fick notis från Tinder. Nej. Någon skriv någonting i din profil. Jag bara, fuck you. Jag kommer ihåg när bilderna talar för sig själv, mannen! Jag kommer ihåg när jag lånade din telefon en gång för länge sedan när du var och skata på Skoghall. Kommer ihåg när jag fotade dig? Mm. Så höll jag din telefon och så stod det så här. Notis. Läste jag. Ja. Snapchat och sen så här Instagram. Jag tänkte, vem fan är den jävla notis? Ja, det är notis du fick. Ja. Nej, men det jag skulle säga, vi har ju spelat in ett Judiths Radio. Mm, första släppta avsnittet. Ja, eller det är släppt, men det kommer på onsdag. Ja. Det är schemalagt. Så det är imorgon, det kommer klockan 15. Ja, men då är det första släppta avsnittet.
Ja, ska för fan att det här släpps det inte förrän på fredag. Oh, det är sant. Första släppta. Det var som drängens jävla milterhåken att lämna här. Cliffhanger menar jag. Vadå? Kommer du ihåg det? Vi diskuterade det. Drängen sa någonting. Han, vad fan var det du sa? Feppar du bättre koll? Han sa det. Och vänta bara grabbar. 2 februari. Då jävlar. Ja. Ja, ja. Det var ju den 2 februari vi satt här. Jag tänkte där redan då, vad fan är det? Ja. Och så frågade jag dig en vecka efter. Vad fan var det du sa? Ja, vad sa jag? I don't kiss and tell. Eller hur? Nej, men det var ju som att du själv inte visste. Jo, jo, jo. Berätta då vad jag, det var. Nej, men, ja, men hallå. Ja, fan, men jag sa det ju jag ska ju få en idag. Granne. Ja, ja. Vadå? Ja, ja. Fortsätt. Jag ska få en granne på Kilet. Ska du flytta en till dit? Jo då. Ja, jo, jo. Men, Ja. Bam, bam! Ja. Ja, jag visste det redan då när vi satt här. Ja. Bara jag fattar ingenting nu. Kushim. Ja, ja. Ja, just det, Kushim. Han bad mig att inte säga någonting i podden eller till någon, till något, utan han ville säga det själv. Ja, ja, men jag vet om det. Men grannen vill att ta i. Det är ju typ 5 minuter med bil. Ja, men lugna ner lite. Nu har jag sett på Alaska, så The Last Frontier och Gold Rush. Du vet, du är grannen, du bor 40 mil ifrån varandra. Men kolla det här med, vi är ju grannar, Burfi. Mm, det är vi. Ja. Ja. Fast det är ändå flera lägen. Jag och Kushin kommer bli grannar. Alltså, jag och Tobbe är ju grannar. Vem är Tobbe? Din är... granne? Ja. Fast det är ändå en dörr emellan. Ja. Ja, vi bor ju ändå fett nära. Ja, så det är jävligt gött att mitt hus inte sitter ihop med era hus. Det gör de. För det är för enkelt att gå mellan 8:an och 6:an, är det inte det? Jag går ju till Smeds jättelätt. Ja. Jag ser ju dig och Smeds som grannar. För ni kan ju stå vid era balkonger och bara... Hej, hej. Men det kan jag ju med Birra också. Ja, men jag har köpt en drönare så jag kan flyga hem till Kushim sen och bara... Tjena, bjuder du på kaffe eller? Ja, ja, jag får en granne upp i Kil. Vi har en som flyttar upp till Kil. Och jag är så jävla nöjd. Ja, ja, för fan, men Kil är nice. Ja, en grabb är... kan jag säga. Lite lätt. Han är väl en medlem i ESG också. Electronic skurko. Jag undrar hur jag kommer ta mig hem till han. Nu får Kil akta sig på riktigt. Jo, alltså. Ska trimma. Om Big O Kushim är där och sladdar omkring. Ja. Så de lagar nyckelbenen på honom sen de sätter dit en Kil. Nej, jag ska tillbaka. Jag ska tillbaka nu. Trypalowski sitter med sin blick där nu. Jag ska tillbaka den 2 mars har jag tid. 07:50. Oh. Skiktröntgen. Men jag tycker det är roligt att säga det på engelska. För då heter det CT-scan. Skitröntgen. Ja, det kommer bli skitbra. Skitröntgen. Det är en brunk. Drängen, nu har du kommit till din stora dag. Du ska få göra skitröntgen på intensiven. Mm. Nej, men jag hoppas verkligen att jag får ett svar då. Ja. Hur är det? Ni har ju känt på mitt lilla nyckelben idag. Ja, det är en trappstege. Ja. Mm. Weed pocket. Oh, en weed pocket. Ja, säg ingenting till någon. Pocket pussy. Pocket pussy. Oh, kan man... Arsla drängen i nyckelbenet. Ja, eller arsla drängen. Nu är fan klockan 7:50 på kvällen, grabbar. Jag måste hem. Gold Rush-premiären. Ja. Det vet ni vad det bästa är? Det är att det släpps ett avsnitt på tisdagar. Det hade jag inte behövt kolla. Oj, nytt avsnitt av fucking Snowpiercer släpps idag. Det är bra. Det är så jävla shit, bra det här. Det är lika bra som din frilla just nu. Är det bra? Hör du på fågeln? Det är mest bakom sätet där. Jag kan tänka, alltså, så där ser man ut om man är på Dreamhack. Ja. Bara jag lite vill till Dreamhack. Jag med. Ja, jag är down och åka om det kommer tillbaks. Ja. Är det bara jag som tittar på Big Brother här? Nej, jag också. Ja, nästan. Jag kan välja. Jag har alla kameror. Han kollar bara duschkameran. Jag funderar på att köra ett mejl till dem och fråga om jag kan få vara med på länk. För jag är ju också typ som ett Big Brother hus hemma. Går ju inte utanför soffan. Du skickar ju ifrån, var det toaletten eller? Ja. Skicka snaps när han filmar tv. Snusgubben, vet du. Han är äcklig på avstånd. Ja. Vad kastar du här då? Ja. Pengar har aldrig varit en bekymmer. Ekonomisk oberoende. Ja, sätter inte sitter pris man på straffa, så ja, men vad fan. No. Ja, men vad fan. Kom igen. Sen när ni springer runt det visar sig nakna och grejer. Det är men visar bara... de bröstvårtor eller? Ja. Rötta? Ja. Whip a titty out. Allt? Ja.
Han har kameran. Det är till som en porna premium. han har kameran i doan. Det är rätt upp i söderläget. Och hela tiden nu under vi har spelat in har Fepper gått runt här och fepplat lite med GoProen. Får vi se vad han styr ordning för någon material. Vi ska skaffa en till GoPro så vi kan komma igång med videopodden. Mm. Och våran andra idé vi har med en annan kamera vi spelar in, Krille, om du vet vad jag menar. Vi behöver mejla andra delen. Det är två minneskort innan. Han har bara fått ena delen för att kunna färdigställa, så att säga. Så vi måste skicka det så fort som möjligt. Kommer så det har vi med? En riktigt fet grej på gång. Mm. Fett som fuck. Smygare. Lite smygare. Vi trycker på den röda knappen som symboliserar vårat outro. Röd. Ni har då lyssnat på nummer 41 av Drottninggatan podcast. Och som vanligt har du hört på mig, Erik Bera Björk, CEO of Judith's Tattoo and Barbershop på Drottninggatan 14 i Karlstad. Ni har hört Danne, den danske lille drängen, CEO of Gold Rush, en lite svamp under ålorna och ljumskarna. Ni har hört Kevin Tripalowski, svärmorsmardrömmen ifrån Hälleforsnäs. Han är därifrån, jag lovar. Säger någonting annat? Nej! Då ljuger han. Det är Krille, Fepperpojken, a.k.a. höll på att säga Tripalowski, men jag menar inte Tripalowski, jag menar Fepper. Och sist och absolut inte minst är det Johan Flöjtnant Burfington. Och glöm inte att följa oss på våra sociala medier. Vi hittar oss på Instagram på drottninggatan_podcast. Yeah. Fan, det här var svårt, hör vi. Bärsen gav mig helt fukt i smoken, alltså. Det är bra bärs. Ja, Judiths bärs. Hey, vi har ju haft som sagt innan, vi kommer ta tag i det. Det kommer komma mer lite nyheter ifrån Judiths studio. Yeah. Och från botten och våra fishål. Tack så in i helvete. Yeah.